Hej och varmt välkomna ska ni vara till ännu ett avsnitt av Vinnarpodden. Podden där vi ger er de verktyg som ni behöver för att bli mer framgångsrika i era liv. Det är som vanligt med mig, Alexander Södberg och Tobbe Larsson. Förra veckan och veckan dessförinnan pratade vi om det här med mat och dryck och hur det har förmågan att antingen föra ditt liv framåt och bygga din kropp, stärka dig eller göra dig till raka motsatsen. En slö och ofokuserad person som inte har någon inre ambition eller drivkraft överhuvudtaget. Det kan göra dig till en riktigt bra eller dålig människa beroende på vad du äter eller dricker helt enkelt. Och ska gå vidare lite på ämnet, inte mat och dryck men det är ett annat ämne och något som kan verkligen förbättra och förstärka ditt liv på så många sätt. Eller få att stagnera och det är kläderna du faktiskt bär. Något som är väldigt underskattat men som har en väldigt stark genomslagskraft. Eller hur Tobbe, är det inte så? Nej, men kläder är makt. Kläder har stor betydelse. Större betydelse än vad många kanske tror. Och nu handlar det inte om kanske i första hand att gå omkring i frack eller kostym. Men att kläder, att se lite proper ut eller stil ut. Eller ha klädsel som passar sammanhanget. Många ägnar inte jättemycket tid åt det. Som man kanske kan tro faktiskt. Ja, exakt. Och det är ju så att många säger att man ska inte döma en bok efter omslaget. Men omedvetet så gör vi ju det i alla fall. Alltså det spelar ingen roll hur många gånger det här pådyvlas än i media och tidningar och på andra ställen. För att kläderna du bär, det blir ju så att säga en reflektion av dig själv många gånger. Att vi dömer även fast vi kanske inte vill döma så gör vi det ändå. Ja, man önskar ju att människor skulle döma en för vad som finns här på insidan. Mm. Det önskar åtminstone jag, men tyvärr är det ju inte så, utan många gånger så bildar vi oss en uppfattning om en person bara en kort stund, det första intrycket, det betyder mycket. Sen naturligtvis med tiden så får vi ju naturligtvis en annan mer rättvis bild när vi lär känna personen, men det är många vi inte lär känna utan som vi bara har en snabb kontakt med. Men det första intrycket är viktigt och där är kläderna inte helt oviktigt. Utseende och sånt. Och vissa av de här sakerna de kan man ju faktiskt göra någonting åt. Och andra, ja, det kan vi inte göra så mycket åt. Vi ser ut som vi ser ut. Kläderna, det kan vi påverka. Ja, kläder och din vikt så att säga. Det är väl de två första du kan påverka. Ja. Saker som inte är statiska. Ja. Och om man ser till så att säga västerlandets förfall så anser jag att kläderna har ju en del i det hela. I alla fall de sista 50 åren har man ju sett hur klädmodet verkligen har gått ut för. Från att folk har gått klädda ganska stiligt alltså och propert i början på 70-talet har man ju sett bilder på. Men där någonstans, slutet av det decenniet, tidigt 80-tal, då började det ändras, förskjutas. Ja, om man vill få det konstaterat, ja. Då är det ju bara att titta på skolavslutningsbilder. Och så tittar vi idag, tittar 20 år tillbaka i tiden, 40 år tillbaka i tiden och ännu längre tid tillbaka så ser vi verkligen hur vi klär oss på ett väldigt annorlunda sätt idag och på ett många gånger ganska dåligt sätt. Det har ju blivit väldigt, kläder har ju, det har ju skapats på något sätt utav företagen, av modeindustrin. De vill ju att vi ska hela tiden byta stilar och där är stilen många gånger väldigt sunkig, skräpig, en denigrerad klädstil. Jag vet vid några tillfällen att jag menar många som har gott om pengar går och köper ett par jeans som ser förstörda ut. Bara för att de ska se trashiga ut, men jeansen kan kosta mycket pengar. Men det är så att säga, det är en... Där har modeindustrin och företagen ett stort ansvar. Ja, exakt. De har ju så att säga stora pengar att tjäna på att göra de här kläderna. För om du jämför med ganska stiliga, propra kläder som kostar lika mycket, om inte många gånger mindre, så är ju de lite billigare att tillverka de här modekläderna många gånger som folk går omkring i. Och det är väl mycket det som spelar in. Man vill tjäna pengar till vilket pris som helst. Och då har ju medierna hjälpt till här att framföra en bild av någonting som trendigt, något som man ska bära. Det intressanta är bara, jag kan ju förstå att företagen vill tjäna pengar, det är väl ganska naturligt. Och att företagen kan skapa trender, eller att det skapas trender genom exempelvis idoler inom
musik och andra så att säga områden, skapas till idoler. De kan ha en viss stil där kläder är en viktig del. Och att det i sin tur gör att företagen kan tjäna pengar på att sälja de här kläderna. Men det som jag tycker är konstigt och lite, ja, det är att många gånger så är den här stilen, den är så ful om man tittar på den, om det nu går, men om man försöker titta på det liksom från ett utan perspektiv, objektivt, så är det en väldigt ful stil. Det är lite som konsten, den är också många gånger väldigt ful. Den här moderna konsten, futuristiska konsten, den här konsten som inte egentligen går, inte påminner om någonting, nästan ser lite utomjordiskt ut. Den är metallisk, den är... Saknar djup. Det är inte någon föreställande konst. På samma sätt tänker jag mig med kläderna. Det är väldigt mycket som är väldigt, ser väldigt skräpigt ut. Och varför går det bara i den riktningen och inte i den andra riktningen? Det är ju lite intressant. Finns det krafter som medvetet vill att vi ska gå i den riktningen? Eller påverkar kläderna oss, hur vi känner oss och hur vi är? Precis som vilken musik vi lyssnar på eller hur vi bor. För jag tänker lite att exempelvis bo i ett vackert, fint område, att det påverkar oss människor på något sätt mer än vad vi tror. Och att då bo i sådana här områden som man hade i Sovjetunionen och vi sen skaffade i Sverige. Fula, stora hus där vi i princip... sådana här betongkomplex som är Akalla och Husby. Ja. Att det är samma sak här med kläder. Att det påverkar oss också. Om du tar på dig en schysst kostym eller ett par schyssta, snygga, stiliga kläder. Att det påverkar dig som person också. Hur du beter dig. Jag vet inte, men det kan nog vara så. Ja, det har nog absolut att göra med som du säger. För att klär du dig väl... Jag lovar, du känner att du växer typ en halv meter som person när du går och klär dig stiligt och går ut på stan till exempel för att göra ärenden eller något. Och folk flyttar på sig för dig, du blir bemött på ett helt annat sätt. Och det kanske bevisar vilken makt kläderna har. Alltså du blir bättre bemött både på gatan men även i butiker och allt annat där går. Folk förutsätter att du är en person som kan föra sig. Medan går du klädd i typ träningskläder eller liknande så blir det oftast ett ganska bryskt och kort bemötande. Så att bara där tycker jag att det som du säger spelar en otrolig roll. Det spelar i alla fall en roll. Ja. Sen tror jag inte det har inte lika stor betydelse idag som det hade förut. Men det har en stor betydelse, absolut. Idag... Men däremot märker man om man tar på sig riktigt fina kläder. Det kan jag märka. Jag sätter på mig en schysst kostym och verkligen välklippt och allt. Då märker man verkligen hur man behandlas annorlunda. Mot när jag verkligen inte gör det utan sätter på mig någonting skräpigt och okammat hår. Då blir man behandlad på ett helt annorlunda sätt. Det är jätteintressant att se. Man blir verkligen förvånad över vilken skillnad det är. Och det har ju också att göra hur du känner dig inombords. Jag känner själv när jag inte klär mig väl. När jag klär mig ganska lite trasigt sådär. Då känner jag mig inte som en, så att säga, som en bra människa. Jag känner mig som en slapp person som inte har någon ambition eller drivkraft ungefär. Det är så att mycket av ens luft går ur en. Jag vet inte, det var lite så jag kände när jag bodde utomlands. Då jag faktiskt klädde ner mig. Även om jag kunde köpa lite snyggare kläder och klä mig väl. Så kände man hur det påverkade självkänslan direkt. När jag klädde ner mig. Så att det finns ju mycket att göra där. Mm. Och kollar man på filmer för 100 år sedan. Då går ju folk klädda i kostym, kavaj, snygga kläder. Alla män bär hatt. Det är någonting som man förundras över när man kollar på gamla filmer. Att det fanns hatt på alla män och damer som rörde sig utomlands. Alla män som var lite äldre kan man säga. Ja. Äldre. Över 20 kanske eller 25, 30. Jag vet inte. Men även ser man från sekelskiftet, kanske tiden kring första världskriget där, precis innan, pojkar har ju hatt också. Intressant. Och vill se gamla ut, så att säga. Idag är det ju tvärtom. Idag ska ju alla vuxna se unga ut istället. Jo, men det är väl lite så att när det gäller klädsel idag så är det väl väldigt mycket så att man klär sig, och även äldre människor klär sig för att se unga ut. Men då klädde man sig för att man ville se lite äldre ut. Det fanns på något sätt saker förknippat med att vara äldre. Och därför ville man klä sig och bete sig som man var äldre.
mycket positiva effekter utav det som man kunde få om man uppfattade som äldre än vad man var. Men idag är det nästan tvärtom. Samhället är så extremt fixerat på det ungdomliga. Vilket inte behöver vara fel, men det finns en del saker som inte är bra med det. Man värdesätter inte på samma sätt erfarenhet som ofta kommer med åldern. Inte alltid, men ofta kommer det ju med åldern. Man värdesätter inte äldre människor på samma sätt som man har gjort. Jag vet, det var en kvinna som hade en föreläsning för många år sedan som kom från Portugal. Hon var svensk, men hon har flyttat till Portugal. Och hon hade blivit så förundrad över hur hon bland unga människor hade blivit så respekterad. De hjälpte henne med matkassarna, de ville prata med henne och lyssna på vad hon hade att säga. Det var som att bara för att hon var så gammal så utgick de ifrån att hon hade så mycket goda råd och visdom att komma med. Om det är sant eller inte, det vet inte jag. Det var, kanske hon bredde på lite, vad vet jag. Men i stora drag så stämde det nog det hon sa. Att man blev bemött på ett helt annorlunda sätt när man var äldre i Portugal än i Sverige. Det här var ju några år sedan som sagt. Men kläder är någonting väldigt viktigt som signalerar kanske lite vad du vill vara i väldigt stor utsträckning. Ja, och det har ju så att säga en viss auktoritet också kan man ju säga. För att kollar du på när politiker, myndighetspersoner och andra sitter i en presskonferens, de är alla väldigt välklädda. Har du någonsin sett dem sitta i typ Adidas overall eller liknande? Det kan inte jag minnas på en presskonferens. Nej, jag har sett bilder som är ute på Facebook eller på nätet. Ja. När man ser då, vad hette han nu igen, som var våran högsta hönset här i samband med pandemin. Han som pratade varje vecka. Ja, just det, han Tegnell. Ja, han stod där med någon, han hade ju inte de finaste kläderna varje gång om man säger så. Och så hade de tagit fram en bild på hur det såg ut utomlands. Det vill säga de personer som är makten, de hade på sig kläder också som hörde till positionen och ingav auktoritet. Men i Sverige så står det någon politiker eller högt uppsatt person och ibland då, det är inte vanligt förekommande, och klär sig som en påse nötter. Lite som jag reagerade på han presidenten i Ukraina när han har framträtt. Så reagerade jag från början, och gör jag inte det längre. När han stod där i en t-shirt, en grön t-shirt. Och såg ut som, jag förstod först inte. Liksom en president ska ju på något sätt, han ska ju ha auktoritet. Och det tycker jag att det visar han bara inte genom sin titel utan också genom sin klädsel. Det där ser man inom det militära. Hur mycket vikt man har lagt vid det. För att det finns så mycket som är sant i att faktiskt klädseln symboliserar på något sätt mycket auktoritet eller vad det nu man vill att den ska symbolisera. Så att generaler och överstar och vad det nu är för grader, så får de en uniform som ser mer och mer praktfull ut. Det är därför det finns axelklaffar och medaljer och mycket annat på märken på just uniformerna, för att ge känslan av auktoritet. Att det här är någon som visar vad skåpet ska stå och lyssna på han. Ja, det kan vara en utav sakerna som det ska ge. Kläder behöver inte bara i auktoritet, men inom det militära och sådana organisationer, där är ju det. Men det som förvånar mig, det är att det är så otroligt många idag som är kändisar, framförallt inom nöjesindustrin, som klär sig på ett sätt som ett slaskigt intryck, eller ett slaskigt sätt. Det är liksom så här trasigt. Så där docusåpa kändisaktigt skulle jag säga nästan. Är allt fler. För 10 år sedan var det bara nästan docusåpa kändisar som klädde sig så där. Gick i någon t-shirt på en kväll ute på någon sån här Stureplansklubb. Ja, den kan till och med se trasig ut. Ja. Det kan vara hål i den. Men självklart så är den inte det, utan den är ju naturligtvis jättedyr då. För det mesta. Men den ska se trasig ut. Den ska se lite så här. Men det ska finnas en tanke bakom. Men varför hela tiden den här skräpigheten, det kan man ju fundera på. Ja. Om det finns något syfte med det eller bara en slump. Ja, jag tror att en av orsakerna är den här amerikaniseringen av kulturen. Sverige är ju ett av de mest amerikaniserade. Ja, men varför är det så där? Det undrar jag. Ja, det är också sån där, det har nog mycket att göra med hur kläder tillverkas också. Förr tillverkades ju ett kläder i västvärlden. Mm. Oftast ganska lokalt.
Och det var mer ordentliga material som bomull och ylle och sånt där. Men nu tillverkas det ju i lågprisländer och allt ska bli så billigt som möjligt. Men hur skulle det påverka så att säga, utseendet av kläderna? Jo, men jag tänker mig att det blir mer slit och släng. Det vill säga att du har något ett år och sen när det nästa blir trendigt så byter du det och byter det. Du har inte samma plagg i 10, 15, 20 år. Det kan ju delvis vara en förklaring, men jag tror inte det är hela förklaringen. För jag tänker lite att det går faktiskt att tillverka vackra, fina kläder väldigt billigt. Och sen är det naturligtvis, vad är vackert och vad är inte vackert. Men jag ser genomgående i samhället att det nya är fult. Jag tycker att vi går ifrån kläder och går över till byggnader, byggarkitektur. Så är ju det nära besläktat med konst. För det ska ju vara vackert med byggnader också. Då tänker jag på Liljevalchs, det nya huset där. Eller det här polisfängelset som man rev. Väldigt vackert. För nej, inne här i stan. Någonstans KTH har sin någonting med konst att göra där. Det var ett kvinnofängelse innan. Extremt vacker byggnad som man rev. Och båda de här byggnaderna har utsatts till Sveriges fulaste. Men då tycker de här konst... Arkitekturhögskolan, tänker jag. Så kanske det är. Ja. Det är enormt fula byggnader som då eliten inom konst anser är vackert. Men alla vanliga människor tycker det är fult. Och samma sak ser vi ju inom konsten idag. Mycket av konsten är ju fruktansvärt ful. Det är inte så att du tittar på den och känner att du kan känna igen någonting i den. Den föreställer ingenting. Eller du får själv bilda en uppfattning om föreställning. Ibland kan det vara så futuristiskt så att du... Ja, det är, olika personer kan uppfatta det på olika sätt. Ibland är ett konstverk bara en provokation. Det handlar inte ens om att det ska vara vackert, utan det handlar om att det ska provocera eller ifrågasätta. Och det är ju samma sak med kläderna. Det verkar som att allt som vi ser och allt vi är i ska på något sätt vara fult för att det har ett politiskt syfte. Att antingen göra oss helt vilsna eller att... förfula samhället. Och det var intressant, för jag var på en extremt intressant föreläsning med Marcus Andersson, en utav konstnären. Ja. Och han berättade att, jag tror det var CIA som hade startat en kampanj, vet inte om det var på 30-talet eller 50-talet, det var länge sedan i alla fall, där de tog fram konst som skulle vara dåligt för oss. Den här konsten, du vet, som bara är massa streck och helt utan någon speciell logik, färger i en... Och den konsten idag säljs för ibland hundratals miljoner, till någon som har sålts för någon miljard, tror jag. Och att han påstod då att det hade stått på någon sida eller någon myndighetssida att det här var en del utav en psykologisk kampanj mot i det kalla kriget på något sätt. Jag kommer inte ihåg detaljerna. Men det är trovärdigt. Och jag, ibland funderar jag på det. För när vi går omkring i samhället så tror jag vi mår bra av det vackra. Och när vi då har byggnader och arkitektur då runt omkring oss som är ful. Eller människor som klär sig skabbigt och fult. Och ja, allting är fult. Då tror jag det påverkar oss som människor. Alltså mer än vad vi tror. Ja, men det gör ju det. Det skapar ju så att säga en känsla av misantropi. Man tycker att människor och mänskligheten är helt värdelös. När man ser så mycket så att säga fult och degenererat runt omkring sig. Och när folk är väldigt så att säga i den här mentala inställningen att allt är så fult och meningslöst och värdelöst ändå. Det inger ju en känsla av defaitism också. Och det kanske är det som fyller syftet att göra folk defaitism. Jag tror nästan att det kan vara så, men jag är inte säker. Men jag tänker om man lyssnar på, det finns ju reggae-musik. Ja. Det finns ju dansbandsmusik. Det finns ju pop och rock. Det finns olika typer av musikstilar. Och en viss typ av musikstil, den skapar en viss känsla. Lyssnar exempelvis på dansbandsmusik så tycker jag att det är väldigt glad musik. Jag vet att de flesta inte gillar det, men jag gillar det. Mm. Det är väldigt glad musik. Jag blir glad. Medan så lyssnar man på reggae exempelvis. Inte all reggae, men det mesta reggae som jag lyssnar på också. Så är det musik som är... Det är lite... Ja, men det är lite deppig musik på något sätt. Det är lite så här neråt musik. Men den finns ändå en glädje i den. Medan om du lyssnar på annan typ av musik så kan viss musik vara väldigt deppig.
Och viss musik, jag skiter i allt, viss musik är aggressiv. Det vill säga, vissa musikstilar frammanar olika typer av känslor. Och då tänker jag att vi har ju positiva känslor och negativa känslor. Och viss musik på något sätt genererar och matar tillkomsten av negativa känslor istället för positiva känslor. Och jag tänker att så kan det väl vara också med kläder eller byggarkitektur. Men om vi människor går ut i naturen och vi hör fåglarna kvittrar, vi hör vattnet porla och vi ser mycket grönt och luften, man känner det här sommar, då blir det är väldigt energigivande och ger väldigt mycket positiva känslor. Men att gå in i ett sån här betongkomplex med gråa betongväggar och ja, helt enkelt, om omgivningen är grå och trist så kan den göra oss människor deprimerade. Vill de att vi ska vara det? Är det därför de gör det här? Ja, jag kan inte påstå att det är så, men det är klart, tanken har slagit mig att man inte vill att vi ska klä oss bra. Att det finns liksom en tanke med det. Eller inte. Jag vet inte. Ja, det kan vara mycket väl som du säger. Att få sinnesstämningen bland folk att ändra sig. För att då kanske man är mer lättstyrd. Om man är så att säga i en negativ sinnesstämning. Mer mottaglig för sådant som pådublas uppifrån. Kan mycket väl. Ja, jag tänker att det kan ju vara så att de som styr. I det här fallet så är det ju företagen som styr världen i större utsträckning än tidigare. Politikerna får ju allt mindre att säga till om. Det är företagen som dessutom köper upp medier och de styr. Och att man helt enkelt vill skapa en människa som är den perfekta konsumenten. Och en perfekt konsument är väl en människa som kanske inte mår så bra. En människa som behöver köpa sig till någon form av självkänsla. Det kan ju vara så. Och då är ju musik, kläder, omgivningen i stora drag, vad vi ser på tv och allting. För tittar vi runt omkring oss i media, i tidningar, i teatervärlden, i konsten, kläder, byggarkitektur. Allt det som så att säga finns runt omkring oss. Så är det väldigt mycket som matar de negativa energierna. Liksom drar ner oss, inte ger oss energi. Ja, och det är därför man genom att både klä upp sig själv och få sin omgivning att kanske klä upp sig lite mer så kan du ju höja energin betydligt. Och ju fler som gör det, desto större blir så att säga den här synergieffekten. Att man lyfter varandra uppåt. Så det är kanske där man måste börja, att börja med sig själv. Om man nu kanske tycker att man klär sig lite sjavigt eller slaskigt till exempel, att börja göra små förändringar. Byt ut dina vanliga t-shirtar som du kanske går runt med. Något med krag åtminstone. Det kan ju vara en början. Och pikéer behöver ju inte vara dyra. Du kan ju finna dem jättebilligt på många ställen. Och som ser snygga ut. Jag vet ju att jag har blivit kritiserad. Och folk har tagit illa vid sig. För att jag har sagt till folk när jag har ordnat fester. Så att jag vill att man ska klä sig propert. Och då att folk har tagit illa vid sig. Det finns folk till och med som inte har velat ha kontakt med mig. För att de har tagit illa vid sig. Jag bryr mig faktiskt inte, för att jag menar på att klä sig på ett propert sätt eller på rätt sätt när man går till en tillställning. Det säger mycket om personen, inte bara om personen själv eller inte bara om hur personen ser på sig själv utan också på hur man ser på sin omgivning. När jag går till exempelvis en begravning då klär jag mig på ett väldigt speciellt sätt för att jag vill hedra den personen som har gått bort. När jag går på ett bröllop då klär jag mig så fint jag bara kan för att hedra den personen som ska gifta sig. När jag går på en fest då vill jag visa den som jag bjuden på fest att jag uppskattar det. Men också vara med och bidra till att liksom bidra till den här positiva stämningen på festen. Inte bara i mitt agerande där utan hur jag klär mig. Att komma dit och se ut som en påse nötter. Om det nu är ett bra begrepp, det kanske inte är. Tycker jag är jävligt nonchalant. Det är respektlöst, ja. Nonchalant att komma dit. Och jag tar faktiskt illa vid mig när folk gör så. Utan går man till en tillställning som någon har ordnat, då tar man reda på vad är det för
klädselstil. Och det där är väl någonting som har spridits i hela samhället. Man vill inte att det ska finnas vett och etikett längre. För vett och etikett, det handlar väldigt mycket om respekt. Och man vill inte att vi ska respektera varandra. För människor som inte respekterar varandra kommer inte heller kunna göra motstånd mot de styrande. Respekt är en väldigt viktig del när en grupp människor på något sätt samarbetar tillsammans. Att man respekterar varandra. Respekt är en viktig förutsättning för att kunna vara, kunna ta till sig kunskap. Om du inte respekterar din mentor eller din ledare eller vad det nu är, då kommer du inte kunna ta till dig kunskap. Och du kan aldrig heller bli ledare om du inte kan respektera någon annan. Så att det är en nödvändig förutsättning för bra ledarskap, vilket vi har ont om idag. Ja, det handlar ju om att respektera sig själv också. För att genom att du klär upp det, det visar att jag respekterar mig själv. Och när du respekterar dig själv så respekterar du även andra. Så allt det här börjar ju med dig själv. Ja. Så att säga, dålig självrespekt, då blir det dålig respekt av andra. Och det tycker jag man nästan ser överallt när man går ut i samhället eller ut på stan. Att oftast så är välklädda personer väldigt respektingivande mot andra. Inte alltid, men många gånger. Nej, absolut inte alltid. Nej. Men det ligger jättemycket i det du säger. Vi har ju varit inne på det här förut flera gånger. Vad finns det för tanke bakom det dåliga vi ser i samhället idag? Eller finns det någon tanke överhuvudtaget? Eller vad är drivkraften? Är det pengar? Eller är det att man vill ha ett sämre samhälle? Och i så fall, varför vill man det? Men en sak som jag åtminstone vill säga till de som lyssnar på det här programmet. Testa. Om ni inte gör det normalt sett. Testa att höja ribban vad gäller hur ni klär er. När ni går till tillställningar eller när ni är ute i samhället. Man behöver inte lägga ribban här uppe. Men man kan höja den lite. För det påverkar dig själv. Det påverkar andra runt omkring. Och jag tycker att vi är på fel riktning idag. Vi skulle välja en annan kurs. Det är viktigt. Men det är samma sak som att man vill ha vackert runt omkring sig. Mm. Man vill ha vackert i sitt hem. Man köper hem saker för att det ska bli vackrare. Mm. Och det är klart att det är vackert att gå på en fest. Och det är kanske sommar. Och tjejerna har vackra klänningar med blommor. Eller vad det nu de har på dem. Och killarna har snygga kläder. Det ökar. Det är attraktivt. Också. Så det finns många bottnar i det och det är en viktig sak. Och vi människor idag, vi måste verkligen gå in på djupet och börja med att bygga upp oss själva. Och det handlar inte bara om att ha åsikter. Det handlar om att förändra sig själv. Hur man lever. Att man tar hand om sin kropp. Att man äter rätt. Att man tränar rätt. Att man klär sig rätt. Sen finns det naturligtvis ingen så här kristallklar linje för vad som är rätt och fel. Det är liksom ingen kristallklar gräns. Men man kan ligga på rätt sida eller fel sida. Och precis. Handling, det pratar ju mycket mer än tomma ord. För många idag snackar ju bara om saker de ska göra. Men säg det till er lyssnare. Bli därför en handlingskraftig person och klä dig väl istället. Alltså, säg inte att du ska göra det, men faktiskt börja göra det. Mm. Och skulle du ha personer i närheten som försöker dra ner dig och börja reta dig för att du klär dig lite snyggare och så, ja, men kanske inte är bra personer att umgås med. För att de ska ju lyfta dig, så att säga. Och är du den mest välklädda, liksom överlägset, då kanske det inte är rätt personer att vara för dig med. För att du kommer ju bete dig som dem till sist, vare sig du vill eller inte. Så att det kanske låter lite snobbigt eller elitistiskt att göra så, men du bör kanske se dig om efter en ny umgängeskrets om folk verkligen kan bete sig eller klä sig någorlunda ens vid större tillställningar eller finare tillställningar. Då kanske man bör göra det. Vi har ju under lång tid haft betydligt bättre vett och etikett än vad vi har idag. Mm. Jag tror att alla känner av det i det här nya moderna samhället att vi har fått mindre vett och etikett. Det handlar ju om små saker som hur man äter, vett och etikett vid bordet och på alla olika områden. Hur man förhåller sig till det andra könet i samband med när man dejtar och allt vad det nu är. Så det är massor av saker och jag är absolut ingen person som känner till exakt hur det här går till.
på ett sätt så att man följer vett och etikett. Utan jag tror att samhället i stora drag, det har blivit sämre på alla områden de senaste åren på det här. Och jag tror att det här är en viktig del för att vi människor ska fungera socialt ihop på en hög nivå. Ja. Jag tycker vissa människor, de äter faktiskt som grisar. Jag sett det. Ja, det ligger mycket i det du säger. Och för att kunna vara en del av den förändring som behövs så gäller ju även det här med kläder i allra högsta grad. Ja. Och för att börja då, det börjar ju med en själv så att säga. Vill man vara den förändring man vill se så måste man ju kanske själv att börja vara den. Och det kan man göra på många olika sätt. Och när vi nu har pratat om kläder här, vad kan man då själv göra? Vad kan du som lyssnare göra för att höja dig själv en nivå och höja din omgivning också? Jo, det första det är att kolla vad du har för kläder hemma. Är det bara sånt som marknadsförs i diverse modekataloger och som ser trasigt ut? Ja, du kanske bör se efter det. Börja byta ut dem ett i taget. Det behöver inte vara allt på en gång, men det finns ju billiga butiker. Det finns ju Dressman till exempel. Det finns second hand. Om du vill få tag på en kostym och inte betala lägga ut jättedyra pengar på det. Det behöver inte vara dyrt. Och då, det är det jag försöker få fram här. Att snygga kläder behöver inte vara dyra eller av ett speciellt märke. Utan det handlar ju om att de ska passa dig och de ska se propra och stiliga ut. Jag tänkte på knappen du har där på kostymen. Ja. Jag kom ju på idén om det där för ett antal år sedan. Ja. Och min tanke med det där var att ta en sån där knapp. Det står ju ett V där. Ja. Och den ska ju då på något sätt symbolisera att jag är en vinnare. Men knappen är egentligen till för att den som bär den ska på något sätt försöka leva upp till det som står där. Lite som en motivationsprodukt. Det är samma sak som vi tog fram såna affischer som man sätter upp på väggarna hemma. Affischer som det står bra motton på. Exempelvis, jag tänker på vad jag äter varje dag. Det stärker min självdisciplin. Genom att ha såna här saker så på något sätt vill du leva upp till att bli lite bättre eller att vara lite bättre än du var igår. Alltså nu pratar vi inte en andra utan än du var igår. Och lite samma sak är det väl med kläder. Om du sätter på dig fina kläder, då vill du vara lite bättre. Kanske en bättre människa på alla sätt och vis. Så jag tror att kläderna har lite av den funktionen också, faktiskt. Absolut. Och så finns det ju hur många vett- och etikettsidor och böcker som helst i ämnet. Mm. Klädkoder och så att du kanske inte bär kläder som totalt matchar helt fel. Det är till exempel att du går med vita tubsocker i svarta liksom kostymskor. Det är liksom en sån där grej som du kan hitta i de här böckerna. Men det finns ju på både svenska och engelska en utmärkt hemsida, för i alla fall män vet jag. Där det står allt om både vett och etikett, hur du beter dig mot folk, hur du lagar grejer. Det är The Art of Manliness. Den har i princip allting. Mm-hmm. Engelskspråkig och otroligt bra sida, så jag kan rekommendera. The Art of Manliness. Oh, intressant. Och den är så att säga lite mer traditionellt orienterad, men ändå lite sådär på ett läraktigt sätt. Som inte är för mästrande och elitistiskt, utan det är att det här bör du göra och det kan du göra. Och du gör det så här. Lägger upp det otroligt snyggt med illustrationer och allting. Så att kan varmt rekommenderas till alla män som kollar på det här och lyssnar. Jajamän. Och så finns det ju mycket annat man kan göra också. Just det. Att om du så att säga arbetar hemifrån mycket. Klä dig inte i träningsbyxor och någon gammal sliten t-shirt. Utan klä dig ganska snyggt. För att det höjer din arbetsmoral också. Du kommer att känna det. När du sitter och arbetar hemifrån. Att ju bättre du klär dig, desto bättre arbete kommer du vilja göra. Så känner i alla fall jag. Jag tror att det stämmer som du säger. Och vad det beror på, det kan jag inte förklara kanske nu och här. Men det finns säkert psykologiska förklaringar som är hållbara för det. Ja, så att säga, det finns väldigt mycket du kan göra själv. Och det är en rebellisk akt idag att klä sig snyggt. Mm. För att det tar tid och det tar uppoffring. Men det visar ju att när du klär dig väl så har du tagit dig tiden att både klä upp dig väl men även att kolla upp vad behöver jag för att klä mig väl. Det är så att säga du har satt dig in i att se attraktiv och presentabel ut.
Nu ska jag säga någonting kontroversiellt, ja. Men ja. Ja, men jag älskar ju naturligtvis alla människor som vågar stå upp mot globalismen. Oavsett varifrån de kommer, om det är höger eller vänster eller vad det nu är. Nationalister, rånationalister, kommunister, vad det än är. Människor som kan stå emot den här globalismen som försöker ta ifrån oss våra friheter. Men ibland tycker jag att när jag träffar människor, jag ser de här människorna som kommer med, ja, men de är tjocka, de är klädda med på så här, ja, men skitiga kläder, collerströjor, säckiga såna här byxor och skor. Och sen så ska de då försöka företräda en någon form av revolutionärer som vill förändra samhället. Jag har svårt att ta dem på allvar. Och det gäller faktiskt en del som kallar sig för nationalister som jag tycker ser ut så. Jag vet precis vad du menar. De är fullt med tatueringar och grejer. Det är inget fel med tatueringar, för jag har själv tatueringar. Men de ser så skabbiga ut. Och det gäller absolut inte alla, och det är inte jättemånga, men det är tillräckligt många för att jag har noterat det. De ser ut som förlorare helt enkelt. Det är ju... Ja, men det tycker jag är... Så ska det inte vara. Det är inget bra. Utan vi ska klä oss någorlunda schysst och någorlunda propert i alla fall. Ja, jag vet precis vad du menar. Att tänk dig samma person går klädda i snygga kläder. De gör skulle ge en helt annan trovärdighet. För om samma person skulle stå och prata på ett torg och stå klädda i de här kläderna som du nu beskriver. Det är ingen som vill ta dem på allvar. Folk kommer ju mestadels gå förbi, tror jag. Jag menar nog faktiskt inte bara kläderna i det här fallet, utan jag menar även att vikten. Hälsan och sånt. Nu vet jag att vissa kan ha svårt med vikten. Det har jag själv faktiskt. Det är inte många som vet om det. Men det är så. Jag har svårt, för jag lätt går upp i vikt. Men en person som är alldeles för, så att säga, tung. Jag tycker det säger en del om karaktären. Det är ingenting man får säga, och det är väldigt känsligt, men jag tycker det, vad fan, det är väl bara, man har inte kontroll på sin mat, och det är en av de tre saker som Napoleon Hill tar upp som påverkar självdisciplinen mest av allting. Att ha kontroll över maten och vad man äter. Man kan inte slänga i sig allt som kommer i ens väg. Och även det här med att klä sig rätt, det handlar också om självdisciplin, för det är lite jobb med att liksom klä sig rätt och fixa håret eller hur det ser ut i ens hem. Och nu, om vi nu står för en revolutionär ideologi eller en revolutionär rörelse, om vi nu står för det vill säga att vi vill förändra samhället i väldigt stor utsträckning till någonting mycket, mycket bättre. Revolutionär står ju för stor samhällsförändring, på fredligt sätt naturligtvis. Då måste vi själva på något sätt vara de föredömen, i viss utsträckning i alla fall, som vi så att säga vill ha. Vi måste vara en del av den förändringen. Annars så blir det skräpmänniskor som försöker förespråka en samhällsförändring och vara någonting som de inte själva är. Det blir liksom inte trovärdigt på något plan. Ja, exakt. Man måste ju vara den förändring man vill se. Man kan inte bara snacka en massa och sen inte göra någonting själv för att det ska bli så. För att du tappar ju trovärdighet. Inte bara inom de egna leden, men och samhället i övrigt. Kanske de få som kanske börjar inse hur saker och ting faktiskt förhåller sig. De skräms ju totalt iväg när de ser en person som är dåligt klädd och dålig hälsa och allting. Jag tänkte faktiskt på en sak, jag vet inte om jag ska ta upp det här. Men jag har ju hört en del som har haft lite åsikter om dig. Och du har ju hört människor som har haft åsikter om mig. Och det har varit åsikter som, varför sitter han där och pratar om hur man ska träna och att man ska träna och han, töntiga han och så vidare. Jag har ju hört det flera gånger. Men så tänkte jag på det här nu sist när du var med i maraton. Ja. Jag har ju sett din digra meritlista som du har åstadkommit under åren. Då tänkte jag, den här killen, han kommer på 28:e plats av, var det 14 000 anmälda? 11 000 i alla fall som kom till start. Ja, 11 000 som startade. Han är på 28:e plats. Jag vet inte vilken tid du sprang på. Var det strax under 2:35. 2:35 på 4,2 mil. Då tänker jag så här. Resultatet talar för sig själv. Jag tror att de där människorna som sitter där och har åsikter, de borde tänka en eller två gånger till. För att jag tror ingen av dem
springer bättre än vad du har gjort. Så många gånger tycker jag att de som ska prata om att vi ska vara på ett visst sätt, de bör åtminstone i något avseende leva upp till det själva. Vi kan aldrig vara perfekta. Ingen är perfekt. Man har ju massor av fel som människa. Men jag tycker det är en imponerande föredöme och verkligen någon som ska tala om det här med hur vi ska träna och vad man ska tänka på. För jag menar, du visar det genom dina resultat att du verkligen är ett föredöme. Ja, det är ju så att säga. Det är ju, vi ska ta det mer i ett annat avsnitt, men det är ju flera års träning som ligger bakom. Det här är inget som har skett över en natt. Och det visar ju på att gör du saker dag efter dag, vecka efter vecka, månad efter månad, år efter år, det kommer att ge resultat. Ja, och resultat, hur mycket springer du i veckan? Du springer. Ja, inte lika mycket som jag brukade, men i alla fall 12-13 mil en vanlig liksom normal var hård vecka. 12-13 mil. Alltså jag kan inte förstå det, för att det är, ibland regnar det, ja. Och ibland är det kallt. Mm. Och ibland så är du trött. Mm. Och ibland, och du är ute och springer. Mm. År efter år, vecka efter vecka. Det är imponerande. Och det är det som krävs, att man ser de större målen framför sig. Är det alltid utomhus? Ja, i princip. På vintern, även om det är, när det regnar och haglar och allting? Ja då. För att man vet att det kan bli jävligt väder på tävlingsdagen sen. Och då kommer det där blekna jämförelse med det man har tränat innan. Så att det är en grej att härda sig i. Och det är samma med klädsel. En grej att vänja sig vid. Att bli lite bättre för varje dag. Det är att det själv du tävlar mot framförallt. Jag måste fråga dig. Nu kommer vi ifrån det här med kläder. Men jag är ändå så otroligt intresserad av det här. Kan du komma ihåg något tillfälle när du har varit ute och sprungit? Tränat nu pratar vi om. Som har varit så inåt helsike jobbigt. Vad gäller spöregnat eller kallt någon gång som du har känt. Du har knappt kommit hem typ. Sen som för 10 dagar sedan. Jaha, det var några dagar innan Stockholm Marathon. Vi hade en sån här riktig regndag. Det bara vräkte ner. Alltså från tidigt på natten till stort sett sent på eftermiddagen. Dagen därpå. Och jag skulle gå ut och springa. När det regnade som absolut värst. Det tog så här några få minuter som man genomblöt. Mm. Skorna var genomblöta också, allting. Uh-huh. Och det var jäkligt jobbigt, för att vet man att den här tävlingen är några dagar bort och nu ska jag gå och bli förkyld liksom. Det var lite så man tänkte, men det var väldigt jävligt och allt var tungt. Och man får liksom... Långt sprang du då? Ja, inte långt. Det här var ju typ 11-12 kilometer. Jag vet, för en normal person kan inte ha jättelångt, men för mig var det lite av en baggis. Men det kändes långt. Men å andra sidan... Jag var ju härdad sen på tävlingsdagen, för det gick ju bra liksom. God gud. Och då var det varmt, eller det var lite kallt också eller? Nej, det var ganska varmt på tävlingsdagen. Ja, men när det regnade sen? Ja, det var lite småkallt faktiskt. När man blev så genomblöt så blir man ju kall och tung. Så att, imponerande. Ja, förlåt mig att jag kommer inte att ha ämnet, men jag tycker ändå att det är... Nej, men det är viktigt att vi blir då det... Vi blir det vi vill vara. Ja. Eller åtminstone att det inte är för stor skillnad mellan det vi vill vara och det vi är. Mm. Att vi jobbar mot det. Och att vi inte använder så att säga tyckandet som en ursäkt för att slippa göra någonting. Mm. Jag tycker att vi ska ha hårda tag och vi ska ha det och det. Men det är bara för att man ska slippa göra någonting. Ja. Då tror alla att han är säkert en sån. Ja, exakt. Så att det handlar om att stå för det man säger att man ska göra också. Ja. Och faktiskt göra det. Och inte bara snacka en massa. Nej. Och det är kanske det vi vill säga nu innan vi ska runda av här. Att säg inte att du ska klä dig väl imorgon nästa vecka. Utan börja gör det så snart som möjligt. Och prata inte en massa. Handlingar talar mycket mer än ord. Så börja redan idag. Se över din garderob och se vad kan jag hitta något som är lite snyggare. Det behöver inte vara dyrt heller. Får jag fråga en avslutande fråga? Ja. Kan du säga 4 saker som du vill att lyssnarna ska ta med sig för att så att säga ta de här första stegen eller de här stegen att klä sig bättre? Jo, för att så att säga du blir en del av den förändring som du vill se. Vill du se bättre människor, ett bättre samhälle? Det börjar med hur du ser ut eller hur du framstår i andras ögon. Framstår du som en proper och rekorderlig person, även till klädseln, folk kommer att respektera dig betydligt mer och ta det du säger på större allvar, skulle jag säga är det första. Och det handlar ju så att säga om att respektera både dig själv men även andra.
För genom att klä dig väl så respekterar du dig själv, din kropp och hur det ser ut. Ditt utseende. Och då respekterar du andra betydligt mer också. Så att det börjar med dig själv, det här. Och för det tredje så du kommer framstå som en vinnare. Inte bara för dig själv men även i andras ögon. Du kommer dra till dig mycket bra personer genom din klädsel alena. Även om du kanske skulle väga några kilon för mycket. Du kan ta bort så att säga lite av den imagen eller bilden genom att klä dig väl. Inte fullt ut men till stor del. Testa själv så får du se. Testa klä dig som en trasank ena dagen och klä dig snyggt nästa dag. Och se om du ser skillnaden. Både på hur du själv känner dig och hur du blir bemött. Intressant. Mycket bra. Ja, så att det är väl de tre jag skulle vilja säga. Mm. Och för det fjärde. Vi behöver få tillbaka vett och etikett och hyfs i samhället igen. Det är ju någonting som har saknats de senaste decennierna egentligen. Och det här är en sån sak att klär du dig väl så framstår du som en hyfsad person. En person som är så att säga väl uppfostrad, vet hur man ska förföra sig och sånt där. Jag skulle säga att det är en viktig sak också att få tillbaka det här med hyfs och fason igen som den gång var. Det kanske var väldigt spontant nu men. Nej, jag vet, det var mycket bra. Nej, men det får väl bli de avslutande orden. Och vi tackar lyssnarna för att ni har varit med och lyssnat på oss idag när vi har pratat om kläder och varför kläder är viktigt och vad man ska tänka på helt enkelt. Och vad det kan bli för effekter om man har bra kläder eller inte har bra kläder. Så att med det så tackar vi för idag och vill avslöja vad vi ska gå igenom nästa gång eller får det bli en hemlighet? Det får bli lite av en hemlighet den här gången för det är så att säga sväva lite nu på vad det ska bli. Så att, Tack så mycket. Tack ska ni ha.